Arbetsliv Välkomna till Tema hälsa Lektion 1 112 SOS Alarm Syftet När du är klar med den här lektionen ska du själv kunna hitta information om 112 och veta vilken information du ska ge om du behöver ringa dit du ska också känna till dina rättigheter för att söka vård 112 SOS Alarm 112 är Sveriges nödnummer för bland annat ambulans, brandkår och polis Det ringer du i en nödsituation För mer information Du kan skriva i Google sökfältet Klicka på att larma 112 här kan du få information om när du ska ringa 112 Informationen finns på flera språk Frågor för reflektion När ska man ringa 112? Vilken information måste du ge SOS-operatören? Praktiskt Vet du vad du ska säga om du ringer 112? Använd ett exempel och träna i skolan lär sig barnen att komma ihåg numret genom att peka mun, näsa, ögon Vård under asyltiden Alla barn och ungdomar under 18 år har rätt till samma vård i Sverige Om du söker vård måste du ha med dig ditt MAK För mer information du kan skriva I Google sökfältet Klicka på regler och rättigheter Klicka på att komma ny till Sverige Klicka på vård i Sverige om man är asylsökande, gömd eller papperslös Här kan du få information om dina rättigheter Viktiga ord En nöd, en ambulans, en brandkår, en polis, en adress, vad? Var? En vård, en rättighet, en hälsa en undersökning, en hälsoundersökning, en vårdcentral, söker, bokar, listar sig. Utvärdera träffen. Ni kan under de sista 15 minuterna utvärdera och uttrycka era tankar om den här träffen. Ni kan till exempel svara på följande frågor. Fick du veta något nytt idag som du inte visste innan? Vad tyckte du var bra idag? Vad vill du veta mer om kopplat till arbetsliv? Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video.